Två gånger fem minuter. 90 sekunders vila. Bra, Jocke! Kom igen! Kör, Jocke! Kom igen då! Håll balansen, håll balansen! Bra, fortsätt, fortsätt! Kämpa, Jocke! Bra! Kom igen, Jocke! Kämpa, Jocke! Bra, kom igen! Snurra runt, bra, Jocke! Bra! Bra, jobba svepet där! Bra, Jocke! Ta i! Bra, Jocke! Tänk tung, tänk tung! Där kommer Jocke, där är stimpel. Bra! Kom igen, Kajuan! Bra! Luta så mycket bakåt, Jocke! Tippa skog ut! Tänk dig någon på! Där, fortsätt! Ja, där är ute, ute! Bra, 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 kom igen, Jocke! Bra! Arbeta, arbeta! Bra, bra! Bra, Jocke! Bra! Bra, Jocke! Tryck axeln, bra! Samma position i mitten. Får jag jobba in, så jag tar tillbaka till halvdörd. Tryck till han i ansiktet, Jocke. Ja. Kör! Bra, bra, bra! Sådär, ja! Nu blir det svårt. Bra, Jocke! Tratt dig utan! Kör nu, Jocke! Kör nu, Jocke! Bra, Jocke! Du går upp på sidan, Koi. Bra tyngd, bra tyngd. Du går inte halvklart. Bra tyngd. Rik med en kroppen mot bra! Kör, Jocke! Upp och knä! Bra, använd axeln! Tryck ner huvudet med! Bra, bra! Den ska vi köpa! Kan du svepa, gå in? Stoppa hans ben där. Ingen bråskan här, Jocke. Bra, precis. Bra, Jocke. Bra, Jocke. Ja! Yes!